Skepp och hojlankrabber. Idag ska vi prata om hur man mäter ut vilken storlek man ska ha på sin Toptex Blue Cover. Om vi tittar på båten framifrån så här. Säg att det är motorbåt, segelbåt eller superpet, det spelar ingen roll. Det första vi måste göra är att mäta bredden på båtens översta, högsta punkt. Om vi har en superpetsbåt i det här fallet, då är det alltså pulpeten, rutan, som är den högsta punkten. Då mäter vi hur bred den är, säg att den är en meter. Då tar vi halva det måttet, alltså en halv meter, och vänder uppåt. Då får vi höjden, hur högt upp man måste placera presenningen. Sedan tar vi och mäter från den här högsta punkten, alltså en halv meter i det här fallet, över pulpeten. Därifrån mäter vi längden ner till relingen. Så långt måste du ju ha presenningen för att det inte ska regna in. Sedan väljer man själv hur långt ner för båtens sida man vill ha presenning. Man gör likadant på andra sidan också. Om vi sedan vänder på båten och ser den från sidan, då är det viktigt att presenningen är lika hög överallt. Ställningen man ställer upp måste alltså vara lika hög i fören, i aktern som i mitten. Ja, svårare än så är det alltså inte att räkna ut hur stor topptext du behöver. Och det gäller som sagt för alla olika typer av båtar. Lycka till!